Halloj. Välkommen tillbaka får jag säga. Och ursäkta att det har tagit nästan 2 månader för att få ut en ny video. Men det finns 2 anledningar till det. Så idag kommer bli en ganska kort video. Ska bara checka in och förklara lite varför det tog så en jävla tid. Så att första anledningen, det är att hösten för mig har gått till att fixa körkort. Det är något som har verkligen men jag har känt liksom att det påverkar ju men dels videos och dels tävlingar. Det är svårt att ta sig någonstans när man vill och hur man vill. Så det är ju första anledningen. Så det kommer ju bli betydligt lättare för mig att dels åka på tävlingar och dels åka runt på lite olika banor och äventyr och filma. Så att det ser jag jättemycket fram emot. Så det var anledning nummer 1. Ja, och anledning nummer 2 är att jag har fått en jävla inflammation i mitt knä. Ja, det är helt jävla värdelöst kan jag säga. Ja, problemet är i ganska många veckor. Knät har varit helt svullet. Gått ner så att man överanstränger hälsenan. Så att jag har fan knappt kunnat gå. Jag har fortfarande jättemycket problem. Det är tufft som fan. Är det, för det gör att jag kan inte vara på gymmet eller någonting. Det stör mig något jävligt, för att det är off-season. Jag vill vara på gymmet, bygga upp kondition, bygga upp styrka och ta hand om kroppen så att man inte får de här jävla skadorna liksom. Så att det är ganska frustrerande. Så därför har det inte kommit ut några videos, för att jag har fan inte kunnat göra någonting. Som sagt, körkortsdelen har ju tagit stor del givetvis under hösten här. Men det är ju ändå till det positiva, tänker jag, för både er och för mig. Att vi kan åka på mer tävlingar, göra mer roligt content. Så att jag ser verkligen fram emot kommande säsong och våren och allt sånt där. Så vi kan åka runt och kasta frisbee på lite roliga ställen. Så det ska bli jävligt kul. Jag vill egentligen bara checka in lite snabbt här och förklara vad fan jag har varit någonstans. Så nu vet ni vad som händer. Jag hoppas som sagt att mitt knä blir bra snart så att jag kan komma tillbaka till gymmet och sådär, för att det, jag känner verkligen att jag saknar det. Ja, jag har ju sett lite tävlingar släppas för nästa säsong. Såg att Revolution Race, de har ju gått ner i antal tävlingar. Det får man ju tycka vad man vill om. Det finns ju säkert jättebra anledning till att de har gjort det, tänker jag. Det kanske inte alls fylls så mycket på vissa tävlingar. Jag personligen tycker det är jättesynd att Falkenberg inte är med längre, för det är en tävling som jag har åkt på de 2 senaste åren. Jag tycker det är väldigt, väldigt trevlig bana och trevlig stad, och blir som en liten
återkommande grej. Så att det tycker jag var väldigt synd. Men så är det väl helt enkelt. Och nästa år så hinner jag ju faktiskt fylla master också. Det är ju jävla märkligt. Men det öppnar ju faktiskt också upp för lite andra tävlingar. Om man säger. Alltså allt från nationella touren och gubb-SM och allt vad det är. Så det ska jag spana lite på också. Men som sagt, nästa år är ju tanken, nu när det är lättare för mig att ta mig någonstans, att tävla betydligt mer än vad jag gjort de senaste 2 åren här. Så att jag ser fram emot det. Så är det. Måste bara försöka köpa en bil också. Inte det billigaste. Men så är det. Vi hörs och ses. Och lycka till med eran off-season här nu. Så hörs vi snart igen. Tjena!